Hej! Jag heter William Amamo från Ghana men bor i Sverige. Jag vill bara säga någonting om presidentvalet som kommer i december i Ghana. I december ska vi försöka välja antingen nya president eller ge 4 år till den här presidenten som är. Och alla vet att när det blir tid, när det är tid att man ska välja eller man ska ha presidentval, är det jättemycket krig i Afrika. Och alla vet också att Ghana är en av länderna i Afrika som har aldrig krigat. Som är jättelugnt. Och nu vill jag säga till alla från Sverige. Alla som är från Ghana som åker hem. Att välja, att vara med att välja presidenten. Att vi måste ha det jättelugnt. Vi vill inte ha någon krig efter den här presidentvalet. När ni åker hem måste ni veta att vi är där bara att välja vem som ska bli president. Det är jätteviktigt att vi har den jättelugnt. Även dagen som presidenten ska väljas. Det är jätteviktigt att den där lugnet som vi har haft i Ghana måste fortsätta. Vi vill inte ha någon krig. Vi älskar varandra i Ghana. Och till presidenten i Ghana, som jag sa i min video innan när jag pratade engelska och pratade Ghanas språk, är att militären måste veta att de är där att skydda vi människorna som är där att välja vem som ska vara presidenten. Det är vi som har makten, det är vi som, nu är det vi som har makten. Det är vi som måste säga vem, måste välja vem som vi vill att vara vår president. Och det är därför de är där att skydda oss, de är inte där att vara med någon annan parti. Militären, polisen måste aldrig vara med någon parti. De är bara där, ni får vara, de måste bara vara där att skydda oss. De får inte gå dit och börja skjuta. Och börja använda pepparspray för ingenting. Mina kompisar, mina brorsor. Mina kompisar från Ghana som kommer att åka ner i december att välja att vara med i valet. Jag ber att när ni åker dit måste ni se till att Ghana blir den Ghana som alla vet, som alla känner. Vi älskar våra land samma som vi älskar Sverige. Det lugnt som är i Sverige, detsamma som vi har den i Ghana, som är jättelugnt. Så vi vill att den blir jättelugnt där i Ghana efter valet. Vi vill inte se den som hände i Afrikost. Det blev jättestor krig efter valet. Nej, vi vill inte ha den. Och vi vill inte se att Ghana blir som Afghanistan. Och som Iran eller Irak. Nej, då vill vi inte ha. Vi vill ha den jättelugnt i Ghana. Att allting kan gå bra för oss. Hela världen har ögonen på oss. De vet att Ghana är ett jättelugnt land.
Och vi har väljat två gånger presidenterna utan några problem. Jag har redan i min video skickat till presidenten i Ghana, Atta Mills. Då har jag sagt att han måste se till att om det går inte hans väg, då måste han lämna vakten. Då måste han lämna utan några problem. Om det går hans väg, då menar den också att vi alla i Ghana som har bestämt att vi vill ha honom 4 år till, då ska vi alla försöka hjälpa honom. Men om det går inte som han vill, då vill vi att han lämnar den som den är utan några krig, utan problem alls. Alla som åker hem igen. Allting som ni har sett här i Sverige som är jättelångt här i Sverige. När ni åker hem, då vill vi att ni visar dem att det är samma lugn som vi har eller vi vill ha i Ghana. När vi väljde att ha den här demokratiet menar att vi var redo att vara vårt själv. Jag ber alla i Ghana, alla i Skandinavia som kommer att åka hem och hjälpa till att det blir jättelugnt efter presidentvalet. Tack alla, och jag önskar alla partier som vill vinna, alla partier som är med i den här valet, jag önskar dem lycka till och hoppas att den bästa kommer att vinna i december. Tack! Och vi måste se till att allt är okej. Tack så jättemycket.